får musikerna på plats. Ja, det är väl bra. Och Albert och Annika Fleming. Ja. Ja, vi ska framföra en gammal låt. En gammal? Ja, från 2004. En gammal låt. Nej, den var inte så gammal. Då är jag och, alltså, vi hinner inte alla låtar. Vi hinner inte så mycket låtar idag. Nej. Nej. Så att imorgon hinner vi. På Kulturnatten. På Hedbergs. Då kör vi. Vi och Holger Gross jazzorkester och lite flera. På Kulturnatten händer det? Ja, ja, det händer. Vi kommer konkurrera lite med Robin och grabbarna. Innan du kör den här låten så får jag, nu är det bara 10. Sa du 10? 9 samtal, det fattas det. 0 till 9, 525. Applåd på er för det. 9 samtal till 5, 099 520 15, du skänker pengar till världens barn, det kostar 50 spänn. 099 520 15, vi behöver bara 9 samtal till, sen har vi vinner. Låt sudret vinna. Låt sudret vinna. Hur så många låter det här? As time is passing by, och den handlar om Hornella. Varsågoda. Det här händer bara mig alltså. Så. Det här, jag säger det händer bara mig. Closely by the sea, secret is the ring. Where the sandy rabbits play under the pine tree. Stillness for the soul is my farmer's goal. Going down the road to where the ancient stories told. Birds are soaring highly in the wild and open sky. Sitting here as time is passing. Kom igen nu allihopa!